Ja, här har ni mig, livslevande. En av de jävligaste miljöbovarna på hela planeten. Jag kör inte bara en bränsleslukande fossilbil. Det är till och med en jäkla V10 med dubbelturbo. Och om jag ska tro, eller om jag ska lyssna på vad EU-kommissionen och de flesta, eller många politiker idag vill påstå, så är man ju en av de sämsta jäkla människorna på planeten, som sagt. Och det gör mig bokstavligen jävligt förbannad. Är det någonting som gör mig frustrerad, och jag har faktiskt jäkligt lång stubin, ska ni veta. Men det är någonting som gör mig frustrerad, så är det orättvisor, och när man gör det här klassiska felet att köra allt är antingen svart eller vitt. Och det är precis vad jag tycker håller på att hända, och har hänt väldigt länge på bilmarknaden när det kommer till elbilar, fossilbilar, vad som är rätt, vad som är fel. Så idag ska vi ranta en del om det här. Det blir inga snygga klippbilder, det blir ingen häftig produktion. Det blir bara försöka få lite fakta i den här debatten där, som sagt var, vi fossilbilsförare ska känna oss smutsiga. Jag är förvånad över att jag faktiskt inte har fått någon som gått fram to my face och sagt att jag är en miljöbov. Jag misstänker att det är väldigt många som tänker det när de ser den här R6an med V10-motor spy avgaser bak ur röven. Och jag kan förstå det med tanke på narrativet som dras ute i medier och av politiker. Men det finns mer bakom det här som jag bara måste få prata om här innan jag spricker. Okej, lite kontext här. För dig som inte hänger med på vad det är jag nu pratar om, så är det så att EU-parlamentet nu har klubbat igenom att från 2035 ska endast utsläppsfria bilar få säljas i EU. Vilket alltså betyder att man inte kommer att kunna sälja nya bilar med förbränningsmotorer som förbränner avgaser som skapar utsläpp i miljön och naturen. Det är ju skitbra! I'm all for it! Elbilar och eldrivna bussar, lastbilar, alltså det finns så mycket fördelar med elbilar som jag verkligen kan haka på, och jag kommer garanterat njuta av att köra en elbil från A till Ö någon gång i framtiden. Men jag blir så jävla förbannad bokstavligen på hur den här diskussionen, debatten ofta ser ut. För det är svart eller vitt. Du är en idiot och miljöbov om du fortfarande kör fossilbil. Det börjar man redan känna, det här tugget. Att man är ju nästan imbecil om man inte har gått över till elbil. Trots att elbilar fortfarande är jäkligt dyra, påkostade och kostar enormt mycket ur miljösynvinkel vid tillverkning. Och det här jag bara känner att 2035, det är väldigt lång tid framåt. Det är 12 år bokstavligen. Jättemycket kommer att ha hänt. Det kommer att finnas billigare elbilar. Det kommer att vara mycket bättre utbyggt elladdningsnätverk. Vårt elsystem kommer förhoppningsvis vara redo att leverera ström för att ladda alla de här jäkla elbilarna som alla svenskar eller alla europeer kommer att behöva, vilket bara är en av väldigt många utmaningar här som kanske glöms bort ibland. Men det kommer fortfarande finnas, och det här som jag tycker är viktiga, det kommer fortfarande finnas människor som tycker det är njutbart, spännande, kul och häftigt med mer mekaniska, analoga, bränsledrivna bilar. Och grejen är att de här människorna, det är en liten klick. En liten procentandel, alltså en promille av alla bilförare, av alla bilkörningar kommer att ske med då exempelvis gamla fossildrivna bilar. Nu är det här då nya bilar det handlar om. Det är inte så att man kommer förbjuda bensindrivna bilar, alltså äldre bensindrivna bilar från 2035. Men däremot så ska då alltså inte nya bilar få säljas om de helt enkelt släpper ut avgaser som förorenar miljön. Och som sagt var, I get it. Det är så det är utan tvekan det vi ska satsa på det stora hela. Men alltså kom igen. Om det handlar om några promille av bilkonsumenterna som faktiskt kanske vill fortsätta köpa en bränsledriven bil
som har den senaste tekniken men fortfarande har själen med en motor, ljud från förbränning och köra det, alltså vi snackar kanske några 100 mil om året, ha det som en weekendbil, whatever, en entusiastbil, det är det handlar om. Ska man inte få göra det då? Jo, på ett sätt, för det kommer att finnas då undantag för de som tillverkade det 1000 till 10 000 bilar per år. Men ni förstår hur få bilar det handlar om. Då är det liksom Koenigsegg, Bugatti, sådana här mega hypercar-tillverkare som kommer att kunna fortsätta sälja bilar med förbränningsmotorer. Vilket i alla fall inte jag har råd med. Kanske någon av er som lyssnar på det här kommer ha. Men inte jag och inte många med mig. Och jag vill kunna köpa en Toyota GR86 Anno 2035 med en härlig, livlig bensinmotor. Det kommer jag förmodligen inte kunna få. För att med de här lagförslagen som nu snart har klubbats igenom till sista instans så kommer det inte finnas någon väg framåt för entusiastbilstillverkare att tillverka bilar för sådana som mig och förmodligen många som dig som ser på det här, som vill ha en själfull och häftig bilupplevelse men som inte har medel att betala för någon jäkla supercar eller hypercar som kostar miljonbelopp. Och det är jävligt sorgligt, och det är jävligt sorgligt inte bara för att du vill bara ha någonting bra för dig så du kan kunna köra din miljöbov till bil och synd om dig. Det är inte bara det. Faktan är ju till och med på min sida. Bara som nu, häromdagen så kom det en artikel på Illustrerad vetenskap där man har gjort en undersökning om det här. Vad är det för koldioxidavtryck? Hur mycket påverkas miljön av att tillverka en elbil och köra den mot att tillverka en dieselbil och köra den? Tar du tillverkningen så hade det ett miljöavtryck på 19 ton koldioxid att tillverka en Tesla Model 3. Om du körde och tillverkade en Passat med en 1,6 liters dieselmotor, det är ingen V10 direkt, men ändå för sakens skull, det var det här de jämför med, då var det 10 ton koldioxidavtryck vid tillverkningen. Som andra ord är en Tesla Model 3 dubbelt så miljöfarlig vid tillverkningen. Sen när du börjar köra bilarna, då blir det en annan sak. Det släpps fortfarande ut från även elbilen, men kör du på vanlig bensin eller diesel i det här fallet så släpps det givetvis ut betydligt mer, och efter 20 000 mil så hade du släppt ut totalt 45 ton koldioxid med dieselbilen. Hade du då motsvarande kört 20 000 mil med Model 3 så hade det i sin tur varit 29 ton koldioxid. Så efter 20 000 mil så är elbilen mer miljövänlig på det stora hela. Problemet här är att om jag köper en rolig weekendbil, inte fasen kommer jag köra den 20 000 mil. Jag kommer förmodligen inte ens köra den 5 000 mil. Tar vi och säger ändå 5 000 mil, då är det helt andra siffror. Då är det alltså 19 ton koldioxid bara för tillverkningen på den här Model 3. Och tar du då 20 000 mil genom 4, då är vi nere på 8 ton koldioxid i förbränning från en dieselmotor nu i det här fallet. Så det blir en lite trubbig jämförelse. Det är nog inte så många som köper en 1,6 liters diesel som weekendbil. Men ni fattar grejen. Då är vi på 18 ton koldioxid med då dieselbilen. Så den har fortfarande gjort mindre avtryck på miljön efter 5 000 mil. Och jag lovar, det är inte många, definitivt inte många supersportbilar eller sportbilar överhuvudtaget, weekendbilar som går flera tusen mil. Det ska många år innan de har gjort det. Och då tar vi ju inte in i beräkning att det här är om 12 år. Det görs nu, för tillfället i alla fall, för att det fortfarande finns en motivator att göra det, väldigt mycket forskning och läggs väldigt mycket tid och energi på att skapa utsläppsfria, koldioxidneutrala bränslen. Så skulle det liksom fortfarande finnas en motivator för företag och tillverkare som Porsche och dylikt som faktiskt investerar i syntetiska bränslen som inte ska ge några utsläpp, då kan du ju scrappa, om de får möjlighet att komma fram till bra lösningar som funkar.
då finns det möjlighet att scrappa det där koldioxidavtrycket som kommer av förbrukningen i en förbränningsmotor. Och då är ju helt plötsligt en förbränningsmotor betydligt miljövänligare än en elbil på en bil som går ganska få mil. Och då kanske den här härliga V10 med biturbo kan få leva vidare utan att den faktiskt gör ett miljöpåtryck. Men det sorgliga är att förmodligen så är det ganska stor risk att det inte kommer att bli av, eller att jag i alla fall som kör den fortfarande kommer att pekas ut som en idiot, miljöbov och miljöförstörare. Och det är fan sorgligt. Christian von Koenigsegg har ju faktiskt nämnt det här, jag tror det vid flera tillfällen, att just han som ändå har tillverkat i varje fall en hybrid el hypercar och har flera på gång, har sagt att han känner att stressen och hetsen mot att alla bilar måste bli elektriska, den har blivit överdriven. Det har blivit ett narrativ som drivs av olika politiska, marknadsmässiga anledningar, och det är inte bara till godo. Christian von Koenigsegg har ju bland annat sagt nyligen i en intervju med Svenska Automotorsport att han ser hur man skulle kunna göra en bensindriven bil miljövänligare än en eldriven bil om man pratar om att köra förhållandevis ganska få mil. Och det kommer tillbaka till det här med att det är elbilsbatterierna som är den stora boven. Och det är ju inte bara att det är en kraftig miljöpåverkan att tillverka batterier. Det är också flera av de här jordartsmetallerna som litium och inte minst kobolt som bryts på sätt som inte är särskilt varken miljömässiga eller humana för de som ofta får sköta den här brytningen. Så att, alltså det finns ju 1000 olika detaljer, nivåer, nyanser i den här debatten som bara liksom inte får utrymme. Och alltså once again, jag är all for eldrivna bilar. Jag ser fram emot att kunna ha en tyst transportsträcka om jag en vacker dag börjar pendla exempelvis till och från jobb. Bara sitta med en helautomatiserad elbil som gör att jag bara kan slappna av, köra mindfulness i bilen, what not. Det låter helt amazing. Men för fasen, måste vi alltid hålla på med det här att sätta människor mot varandra och redan nu, alltså det är 12 år kvar, skapa en debatt där man som fossilbilsägare ska känna sig lite smutsig och som en dålig människa. Jag tycker det är så jävla tråkigt. Och som sagt, jag väntar bara på att förmodligen vilken dag som helst så kommer någon fram till mig och rakt to my face säger att jag är ett svin eller en miljöbov som kör med en V10. Vilket jag då kan svara på. Ja, men du, hur många ton koldioxid har din elbil kostat att tillverka? Den här bilen tillverkades 2010. Hade inte jag kört den typ 1000 mil per år, vilket är typ ingenting, så hade förmodligen någon annan kört den, eller så hade jag köpt en elbil, vilket hade kostat enormt mycket koldioxidpåverkan på miljön, samtidigt som jag fortfarande bara hade kört den 1000 mil om året. Så hade jag behövt köra 20 år kanske innan det hade faktiskt lönat sig, 10 år i alla fall. Fan, det är så tråkigt, och som vanligt så blir det vi entusiaster, nördar som hamnar på sniskan när man ska bara köra svartvitt, dra alla över en kam. Det är för jäkla tråkigt. Men en sak kan ni vara säkra på. Vi kommer att fortsätta göra roligt, underhållande och spännande content här på Pitstop med fossildrivna bilar. Och jag kommer inte skämmas över att köra en V10 biturbo, för jag vet att om jag hade gått och köpt en ny Audi e-tron med ett stort batteripack så hade det tagit 10 år innan jag hade hämtat hem den koldioxidpåverkan som det hade haft, jämfört med om jag kör den här härliga analoga mekaniska bränslebilen i några år till. Så gör nu oss alla bilentusiaster en tjänst. Ge den här videon en tumme upp. Skriv i kommentarerna vad du tycker om hela den här jäkla soppan. Och bara sprid det här ordet, den här nyansen av hela den här debatten, att man behöver inte vara en idiot och miljöbov bara för att man väljer, eller kanske till och med tvingas köra en bil med förbränningsmotor.
Jag hoppas vi ses i kommande videos. Det finns risk att vi förbränner lite fossilbränsle. Ha det gött. Ciao!